För det är ni som har halva makten. Och det märks ju faktiskt väldigt väl när det gäller dig, Jonas. Du har ju inte fått jättehöga poäng av juryn. Nej, men idag var det nästan. Jag fick mina poäng. Är det okej om jag ställer kvar och klarar frågan bara? Ja. Jonas, det är så konstigt. För jag har sagt till att jag har gjort det. Jag måste fråga, vad är det tittarna gillar hos dig, tror du, om du får liksom så här, tycka om dig själv en stund? Jag vet inte, det är kanske bara för att jag har bra energi, jag försöker bjuda på lite show, jag tycker det är så roligt att dansa, och jag blir ju faktiskt bättre och bättre. Tänk, jag gick från 8 till 12, det är ju liksom galet. Verkligen. Men du, kommer det fram mycket folk på stan och som vill snacka och sådär? Om, jag menar, jag måste säga det, häromdagen så var det en dam, jag måste berätta, det här är fantastiskt. Jag gick in i en, min kille gick in i en mataffär och jag stod utanför och väntade min lilla Chiquita. Mataffär. Och så kommer en dam i 80-årsåldern som är så lite kutryggig med käpp. Och så säger hon det. Hon bara tittar på mig så här i ögonen och säger fabulous. Och då blir jag så här, gud vad härligt. Det är fantastiskt. Det var härligt. Ja, jag blir så glad. Och bara det är värt liksom allt. Ja. Vi får se om du klarar med tittarna. Ingmar.